Okej, det här är mitt problem. Jag vill ha med bilagorna i min innehållsförteckning, men jag vill inte att det ska synas några sidnummer i innehållsförteckningen just efter bilagorna. Det här går att lösa genom att gå in och ändra i koden för innehållsförteckningen. Men det är ganska krångligt och omständigt, så jag tänker göra det på ett väldigt mycket enklare sätt. Jag ska helt enkelt plocka bort bilagorna helt och hållet från innehållsförteckningen. Och därefter så tar jag och skriver in dem istället. Och då ska jag se till att få det att se ut precis så som det såg ut tidigare. Att något hamnar i innehållsförteckningen beror ju på att det har ett rubrikformat. Så det första jag behöver göra är att gå till mina bilagor och ta bort rubrikformatet. Här är min första bilaga. Men innan jag tar bort rubrikformatet vill jag bara kolla vad det är för teckensnitt och storlek på det. Så att jag kan få det att se likadant ut igen. Arial 18 fet ska det vara här. Och sen klickar jag neråt filen här. Och jag ser här att den är ju inställd som en rubrik 1. Men det jag vill är att den ska vara inställd som normal. För det är inget rubrikformat. Och sen kan jag bara få den att se ut som en rubrik genom att välja Arial och 18 och fet. Och om jag blir ledsen för att det blir för stort mellanrum här så kan jag ta bort det också genom att välja att jag tar bort avstånd efter stycke. Och jag gör exakt likadant på min andra bilaga. Jag markerar den. Och sen kollar jag här. Den var rubrik 1 och jag vill att den ska vara normal. Men jag vill fortfarande ha utseendet. Så jag väljer Arial och 18 och fet. Precis som det var innan. Och jag tar bort det där förargliga avståndet. Och nu behöver jag bara gå tillbaka upp till min innehållsförteckning. Jag markerar den och klickar på uppdatera tabell. Och så väljer jag uppdatera hela tabellen. Och när jag nu trycker OK så kommer bilagorna att försvinna härifrån. Och då är det dags att skriva in dem för hand direkt under. Jag kan tycka att det är lite svårt att veta exakt vart de ska vara då. Och då brukar jag ta hjälp av knappen bakvända P för att hitta rätt ställe att klicka på. För den visar nämligen dolda tecken. Och då hittar jag direkt att det är här som jag vill skriva in den första bilagan. Och här blev det också lite stort avstånd, så då tar jag och markerar och så väljer jag återigen ta bort avstånd efter stycke. Och sen så kan jag ju dölja den här bakvända P igen. Och nu ser det här ut precis så som jag hade tänkt mig. Och det enda jag behöver tänka på det är att om jag nu gör någon ändring med bilagorna så kommer det inte att ändras bara för att jag väljer att uppdatera innehållsförteckningen. Utan i så fall så får jag gå in här och skriva in den ändringen manuellt.